Under ett års tid har vi följt den fisk vi hittar mest av i svenska vatten. En fisk som är spridd över hela landet. Från norr till söder, från väst till öst. Det är den fisk som mest påminner oss om barndomens fisketurer. De där varma sommarlovskvällarna i augusti eller vindpinade dagar ute på isen under julens lediga tid. Fina minnen som vi vill föra vidare till våra barn och barnbarn. Men då kan vi inte ta vår kust, våra sjöar eller våra älvar för givna. Människan har länge påverkat livet under vattenytan negativt. Om utvecklingen fortsätter på samma sätt kan våra minnen förbli just minnen.